82, så var Gösta Claesson, en som jag kände sedan jag var 18 år eller 16. Han var konstnär i Paris och han hade ett loft i New York som han dekorerade. Så att han dekorerade var mycket sagt, för det var minimalistiskt. Men jag skulle och resa och besöka honom. Och där var Georg Petersson och skulle ta sin master i public health. Och där var Nils Johan Ringdahl som du var samma namn. Och då hörte vi snack om GRID, Gay Related Immune Deficiency. Och vi snackade lite där om att visst att det sker i, här så kommer det att ske hjemme. Och Georg sa att det må vara något som smitter och då kommer det att ske så många nordmän som reser och går på sauna här. Och det var slik det begynte, att vi begynte liksom, när han kom hem till hösten så begynte vi att snacka och diskutera om det här. Och så blev vi, jag i vart fall, monomant upptatt av det. Fullständigt, alltså det var inte något annat i hodet mitt. Jag huskar att Georg också kanske. Jo då, vi ringte ju till varandra 4-5 gånger per dag och snackade inte om något annat än detta med HIV och AIDS, eller AIDS, GRID och sen blev det AIDS. Ikke no, att inte Roy flyttade tillbaka till Stockholm, det är bara för att han inte är en ängel eller älskat mig eller är dum. Men det kan inte ha varit morsomt alltså. Det må ha varit i hösten 83, så följde vi att vi skulle ha något möte och förklara för honom vad som skedde. Så då fick vi låna Metropolen en kväll. Och jag hämtade Georg på hälsorådet och så skulle vi spisa middag för vi skulle gå ner till Metropolen och snacka. Och Georg var otroligt nervös. Georg är nervös för att han ska hålla inlägg. Och så sa han, ja men hvordan ska vi göra det? Vad ska vi se för när, hvordan gör vi det? Förresten, sa han, vi gör det slik, sa han. Jag tar det medicinska så får du ta det förebyggande. Så ja, nettopp, så vi vet inte vad det är vi snackar om, hvordan i juleste ska vi, alltså 380 så visste vi inte så mycket. Hvordan ska jag kunna snacka om det förebyggande då? Och så går vi ner dit och det var väl det möte som på Metropol som drogs de flesta människor. Lokalen var fullstappad av folk. Tom Ovlien som jobbat länge för Blick sa att det var att han upplevde det i magen som han blev punchad i maven gång på gång på gång och gick ut och var helt förvirrad. Så hade vi bägge tog väldigt mycket kontakter med USA och Gaiman's health crisis och sånt, så vi skönt att det var något i säden och sånt. Så då skulle jag snacka om säkrare sex och för icke och tråkigt någon med allt för många speciella sexuella gymnastiska övningar på tärnen, så tog jag mig själv som exempel och så la jag till då. Jag har väl kanske inte varit som stor sexuell gymnast, så stod Roy där och så sa, jag hoppas att du inte har något emot att jag snackar om vad vi gör mest, du och jag, men av och till jag och andra liksom. Så vi har hållit det på en sån tone. Men det var väldigt starkt alltså för de som var där. Jag hade inte snackat så mycket för, eller kanske aldrig. Men efterpå när jag hade snackat för många hundra människor, många hundra gånger, så den där tausheten och den där allvaren som var. Och sen så
han som reiste opp og skrek, jeg skal ikke la en jævla sykepleier fortelle meg hvordan jeg skal ha seg, hvordan jeg skal knulle. Han var lege da også, men så døde han i senere. Men det var altså mellom den der forvirrende tausheten og sinne. Nå tar dere nok noe ifra oss.